And just the more silver they have, desto more... More cowboy det var. Desto more. Vad är det, Jan? Vad är det? My English is almost like yours, but you don't learn almost it. Almost like mine. I learned English at Aspuddens folkskola. Jag älskar det, men jag säger desto more. Det här måste vi...